Hejsan, Krake här. Idag ska vi se hur ni syr materialsatsen till en vikingaväska. Det här lädret kommer från Tärsjö garveri och Vegetabilis garvat. För att få ihop den här väskan så har vi ett lock och ett bakstycke. Och det kommer att sätta ihop framstycket tillsammans med sidostycket. Och i materialsatsen så har vi också med själva flärpen som man hänger väskan i bältet. Och den lilla bygeln som fungerar som låsning. Till det här kommer jag att använda en färdigvaxad lintråd i storleken 18-3. Nu har jag tråd som är 3 gånger så lång som den sömmen som jag ska sy. Och när jag börjar det här så börjar jag med att sätta en trippelknut i ändan på tråden så att jag inte drar igenom tråden när jag startar. Sen efterhand så kommer tråden till att liksom låsa och hålla fast det hela. Som på alla materialsatser så är samtliga hål färdiggjorda, vilket gör att alla kan sy läder. Och jag vill ha knuten på insidan så att jag börjar i 1, 2, 3, fjärde hålet. Och går hela vägen igenom. Och sen så för att tajma det rätt så vill jag räkna rätt från början. Så att 1, 2, 3, 4, 5. Så det 5:e hålet ska jag börja sy min söm. Och ser jag bara till att pricka varje hål så kommer det här till att jämna ut sig väldigt snyggt i slutändan. Tycker vi att lädret är lite styvt så kan man liksom mjuka upp det något innan man börjar sy. Men nu har jag fäst den och nu så kör jag varje hål fram och tillbaka och ser till att jag prickar hålen hela tiden. Nu har jag kommit en liten bit på väg och nu börjar jag närma mig svängen här. Och då så måste jag tvinga lädret lite åt sidan. Och när den är nyköpt så kan lädret vara lite styvt. Men det kommer till mjukna efterhand så att man tar i lite här så är det inga problem att tvinga det. Bara man försöker vara noggrann så att man inte repar lädret. För att det kommer ju till hända efterhand i alla fall, men det vill inte ha dem direkt. Men eftersom att det svänger här nere och den här är rak så måste jag tvinga lädret lite grann att passa formen. Och det kan vara lite lurigt. Jag ser fortfarande till att noggrant på att jag hittar hålen hela tiden för då blir det liksom lättare. Och så tvingar jag lädret i svängen att anpassa sig. Ja. Och då vill den liksom vara lite bångstyrig. Men är man bara bestämd så kommer det till funka. Och är noggrann med att man prickar varje hål. Så, nu ser man att jag gjort första svängen och hur formen på väskan kommer till att bli. Och lädret kommer till att forma sig efter den när man väl har fått dit det. Men det är som sagt lite trixigt och man måste tvinga den när man kommer till svängen. Nu har jag kommit hela vägen runt här borta. Och innan jag fortsätter och går tillbaka hela vägen så vill jag vaxa tråden lite extra så att jag vet att den inte går sönder lika lätt på vägen tillbaka. Så en liten extra vaxning när man har kommit halva vägen ungefär. Och sen, eftersom hålen passar, så är det bara till vända och köra på andra hållet. Och har man då räknat rätt och siktat noga så blir det perfekt anpassning eftersom att hålen är färdiggjorda. Nu har jag kört hela vägen upp och hela vägen tillbaka, uppom och sista lilla biten. Så är jag tillbaka där jag började. Och nu ska jag fästa tråden. Och fäster tråden det gör jag i sömmen. Så att jag syr längst med sömmen. Ungefär 3 gånger upp. Och 2 gånger tillbaka. Och sen så klipper jag tråden på insidan. Så att jag slipper se den.
Steg 1. Sidan är fäst på bakstycket. Nu har jag en bit tråd över. Jag var lite generös när jag tar över den. Och då kan jag passa på att sy små sakerna som finns. Till exempel så ska jag sy ihop hängaren. Ska den sys ihop. Och hängaren ska sen sy fast i bakstycket. Och jag ska sy fast den lilla bygeln i framstycket. Och när jag då har tråd över så passar jag på att använda den. Och nu så börjar jag att sy ihop hängaren. Återigen så har vi en dubbel eller en trippelknut. Och nu tycker jag om att sy det så att det inte blir ett kryss utan det blir en kvadrat istället. Men återigen så börjar jag på insidan. Siktar på hålen. Jag har knuten där. Och så kör jag hela vägen runt om och hela vägen tillbaka. Och nu tillbaka till början så det sticker igenom där. Och så fäster jag tråden. Och det gör jag emellan sömmarna så att jag sticker in emellan läderstyckena. Så att tråden inte kommer ut. Nu har jag sytt färdigt hanken och nu ska jag sy fast hanken på baksidan av väskan. Där. Och eftersom jag har tråd kvar så jag tror att det räcker så använder den. Jag slår en liten knut. Det kan vara en bra idé att ge den lite extra vax också så att det inte händer någonting att den går av. Och då ska den hänga så där. Så att jag har den neråt och själva hanken uppåt. Och så ser jag hela vägen runt om. Så, och här kan det vara en bra idé att förstärka lite längst upp. För att den hela väskan ska hänga i bältet i den här tråden. Så att jag kör ett extra varv här uppe för att ge lite extra förstärkning. Där. Sitter den och så knipper jag långt in. Så nu sytt ihop remmen som ska hämta på och jag fäster den i själva väskan. Innan jag fäster framstycket på väskan så vill jag sätta fast den lilla bygeln som ska vara här. Och då tar jag en ganska kort bit tråd. För att jag ska sy en gång där och en gång där så jag behöver inte så himla mycket. Här kan vara lite pilla i nålens öga. Men fördelen med vaxad lintråd är att man kan platta till det ganska mycket. Och att det blir lite styvare så att man liksom får igenom det fastän att det känns lite trångt ibland. Så kör jag ett varv runt om. Så, nu har vi sett bygeln som ska vara på framsidan. Och den ska ju passa i det här hålet när man ska låsa väskan för att få igenom den där. Det blir liksom låsningen så att inte locket åker upp av sig själv. Så. Nu är vi på det sista momentet och då ska vi sy framsidan på sidostycket. Och det här blir också ganska enkelt eftersom att sömmen är på utsidan och vi inte syr någonting vändsytt. Utan det är bara att följa hålen. Man får tvinga den lite i hörnen precis som vi gjorde på bakstyckan. Men när vi har gjort det så är vi faktiskt färdiga. Och jag plattar tråden för den är färdigvaxad. Träden. Och så börjar jag på insidan på fjärde. 1, 2, 3, fjärde hålet upp. Och femte hålet blir ner. Så. Och då ska det in i femte hålet på framstycket. 1, 2, 3, 4, 5. Där ska det börja. Så. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Och då kör jag upp och ner. Precis som jag gjorde på bakstycket och sidostycket. Nu är jag inne på upploppet. Jag har sytt hela vägen runt och hela vägen tillbaka. Och så ska jag sätta de sista stygnen.
Och det kommer där. Och så vill jag fästa tråden. Den sticker igenom. Och se till så att det kommer ut på insidan. Så, nu är vi färdiga. Nu har du suttit i en vikingaväska och den är alltid lite stel i början. Och den kommer till mjukna och mörkna efterhand.